Sundevall. Det är redo för 5 sekunders skylten, starten iväg. Skylten uppe, där har vi starten iväg. Vall sticker som en kanon från insidan. Henrik Jonsson som närmast Sundevall. En blå mål till det plötsligt nu och där kommer Svärd bakom. Kommer vi in och in, bakom och på hjul. Han har fel och nej, och vi ser Sundevall som kommer här på gången där. Släppte höger. Det kommer att gå på det vanliga målet. Kan Valken behålla ledningen? Ja, det blir bra där. Men Valken har skjutit. Och förbi Pontus Jakobsson. Men Valken har i Amazonen. Det här blir en varm kvar för Daniel Valken. Kan man hålla upp där? Han har målet från V-finalen. Vi har V-finalen. Han har målet från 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 V-finalen.